Islam. Islam är en monoteistisk religion, tillhör en av de fem världsreligionerna. Islam är en av de tre abrahamitiska religionerna tillsammans med judendom och kristendom. Islam grundades på 600-talet av profeten Mohammed och är idag världens näst största religion efter kristendomen. Mohammed föddes omkring år 570 efter Kristus. Han föddes i Mekka i nuvarande Saudiarabien. Mohammed kom genom sitt jobb som kameldrivare i kontakt med såväl judar som kristna. Via dessa kontakter blev han övertygad om att det bara fanns en gud. Mohammed jobbade som kameldrivare åt Khadija. Hon var en rik kvinna som Mohammed senare gifte sig med. Detta ledde till att han kunde få mer fritid och därmed också tid att meditera och fundera över livet i enskildhet i större utsträckning än tidigare. I samband med den meditation i enskildhet som nämndes på förra bilden så uppenbarade sig ängeln Gabriel för Mohammed och gav Mohammed i uppdrag att vara Guds sändebud. Eftersom Mohammed inte själv kunde läsa och skriva fick andra i uppdrag att skriva ner det som Mohammed berättade för dem om hans uppenbarelser. Dessa berättande texter om Mohammeds uppenbarelser kallas för Koranen och är islams heliga skrift. Inom islam menar man att Gud har uppenbarat sig för ett antal profeter. Mohammed är enligt islams tro den viktigaste profeten. Därefter följer Abraham, Moses och Jesus. Islam tror på samma Gud som man gör inom judendom och kristendom. Men Mohammed menade att uppenbarelserna så som det har skrivits ner i Bibeln inte är helt i överensstämmelse med det budskap som kommit från Gud. Att Mohammed är den viktigaste profeten inom islam beror på att man ser honom som den sista profeten, som den som har tagit emot Guds slutgiltiga budskap till människorna. Islams grundläggande lära är baserad på de fem pelarna. Den första pelaren är trosbekännelsen. Trosbekännelsen innebär att man erkänner Allah som den enda guden. Här framträder tydligt att islam är en monoteistisk religion, då det endast ska och får finnas en gud. Bönen är den andra av de fem pelarna. Bönen ska man be fem gånger om dagen. Man ska vidare ge till de fattiga i enlighet med den tredje av de fem pelarna inom islam. Denna pelare kallas för almoser. Den fjärde pelaren inom islam är fastan. Fastan infaller under Ramadan. Ramadan är den månad då Mohammed själv mottog Koranen och själv fastade. Den sista och femte pelaren inom islam är vallfärden till Mekka. Man bör göra pilgrimsfärden till Mekka minst en gång under ett liv. En orsak till varför man vallfärdar till Mekka är att det var här som Mohammed föddes. En annan orsak är att man vill visa lydnad inför Allah.